Idag så är det måndag och det här är det första jag filmar, så att hallå. Men idag så är jag bara, ja, var till skolan. Sen efter det kom hem, gjorde lite saker, jag har övningskört. Och nu så ska jag äta middag. Så här så har vi min middag. Det blev gröt. Så jag har lagt i blåbär och så var det torkad mango, tror jag. Och jävlar, jag sköt nästan iväg. Det har varit jävligt smart. Och sen så har jag även i kokossocker för att söta det lite. Yes. Så just nu så gör jag det jag gör typ varje dag nu för tiden. Jag sitter och gör teori, jag håller på att göra de här proven på internet. Så jag har klarat 75% nu, så nu har jag inte jättemycket kvar. Vilket är skönt, för att jag måste typ vara färdig med det nästa vecka. För att jag ska snart, ja, jag har snart uppskrivning och uppkörning. Typ imorgon, inte riktigt, men ja, det är väldigt snart. Så det är det. Alltså detta är typ det enda jag gör om dagarna. Jag övningskör och jag gör teori. Plus att jag har ju annat skolarbete och så. Så det, alltså, det är inte så jättemycket och vlogga, om man säger så. För att jag gör typ samma sak hela tiden, för att jag måste bli färdig med detta. Men ja, jag ska göra färdigt repetition 1 nu. Jag ska ha rätt på det en gång till, sen så är jag färdig med den. Ah, jag får ta upp dörren. Börja bra. Nu ska vi köra. Nu så är jag hemma igen. Alltså ni fattar inte hur obehagligt det var att köra där en bit. Alltså det var, ja, åh fan, det är mörkt ute. Plus att det var dimma och det regnade. Alltså jag såg ingenting. Och sen så kom det en lastbil, så att det kom upp full med vatten på mitt fönster. Så ingenting. Men ja, avklarat. Nu, jag ska snart äta. Jag tror jag ska äta gröt, för jag orkar inte laga någonting. Och sen så ska inte jag göra mycket mer idag alls. Alltså, sista dagar är stressiga, som sagt. Och särskilt idag också, för att jag gick inte hemma överhuvudtaget. För jag och Tilla, vi gick till IT med hennes dator, och sen så åt vi på Subway och så, och ja. Hektiskt. Sigge ligger här. Vi tar det lugnt. Jag är precis hemkommen från skolan nu. Alltså det är så deprimerande. Alltså det var mörkt när jag gick hem. Alltså jag måste hitta något bra ställe att lägga mina biljetter till fredag. För nu har jag två stycken, för att jag har köpt en till mig själv och sen har jag köpt en till Linus också. Jag och pappa har varit ute och övningskört. Alltså vi körde så jävla länge. Vi körde ner till Skanör. Vi körde runt där och ja. Jävla runda. Och det är ingen där som vet hur man använder en blinkers. Klockan är ganska mycket. Typ 8:30. Så jag ska alldeles strax duscha. Och sen kolla lite på teorin. Kolla lite YouTube. Så jag ska faktiskt gå och lägga mig. Alltså, den här veckan är inte så jättehändelserik. Vad är det från imorgon? Torsdag, ja, då har jag körlektion. Det är det enda. Fredag så är det ju nedräkningsfest. Så det är det enda typ roliga som händer denna veckan. Annars är det liksom bara skittråkigt faktiskt. Alltså vet ni vad jag köpte? Jag typ har tittat på massa här videos på YouTube på hur man gör, alltså, ögonfransförlängningar själv. Så var det så här att Adele hade något sånt här kit med sånt här lim som ska hålla mycket längre än vanligt ögonfranslim. Det står att om man sätter på det ska det hålla i 3 veckor ungefär. Så jag köpte det limmet och så även borttagningen. Och sen så använder man bara såna här vanliga individuella lasögonfransar. Och så sätter man fast dem på sina egna fransar. Så jag ska prova att göra det, för alltså jag har velat göra lasögonfrans. Nej, vad heter det? Fransförlängning skitlänge. Men det är så jävla dyrt. Alltså det finns inte att jag, alltså jag har inte råd att betala det. Plus att man måste fylla på dem ändå relativt ofta, för skitet ramlar ju av och det är jättefult då. Så jag tänkte jag ska prova att göra det själv. Så jag köpte faktiskt det innan idag på Lyko.
Så ja, jag tänkte att jag kan visa när jag har foto och så. Och kanske när jag har lärt mig en bra teknik på hur jag ska göra det, så kan jag visa i en video hur man gör det. Om det är fler som är intresserade. Men jag är så jävla taggad på att få hem det och prova det. Och liksom alltid ha ögonfransar. För att jag är så sjukt ful utan lösögonfransar. Så det ska bli skönt. Nu ska jag duscha. Jag har fått näsblod. Som vanligt. Jag ska snart ha kärlkvion. Idag är det fredag. Alltså Sigge, du kan ju inte stå i trappan. Så ta bit mig i tån. Och jag har alldeles strax kärlkvion. Ja, vänta. Här har vi Sigge. Så ja. Kärlkvion. Sen så ska jag handla mat. Gå till skolan. Jag ska sitta lite med Silla och sälja biljetter till idag. Sen så har vi lektion. Sen slutar jag. Jag tror mamma skulle komma och sen så skulle vi övningsköra efter. För att, alltså jag kör bara i, när jag kör hemma, kör jag bara i mörker. För att mina föräldrar jobbar ju och vi äter och det blir, vi kan inte köra förrän vid sjutiden. Och då är det, med käften, då är det mörkt. Så jag behöver köra lite i dagsljus. Så det ska vi göra idag. Alltså min foundation är så mycket mörkare mitt ansikte än kroppen. Det är jättefult. Jag vet inte vad jag gjorde. Jag tänkte fel. Kompis. Nu har jag precis satt av mitt smink. För att jag ska sminka mig igen. Jag har hittat min keps. Alltså fy fan ful. Vid 8. Så kommer hit lite folk. Jag vet inte vem. Och hur många typ. För att det har kluddat jättemycket. Men vi ska i alla fall förfesta. Och sen så ska vi till Kristall. Och det är hiphop-tema där av kepsen. Alltså jag glömde bort att filma. Men nu så jag i alla fall sminka för mig. Har den här jävla kepsen. Ska se lite hiphop ut. Har inte precis lyckats. Har gjort lite dricka. Och de andra kommer snart. Vem som nu kommer, jag har ingen aning. Vi ska till Kristall nu. Vi festar! Yes! Oj, har du dricka? Jag har vi med mig. Alltså jag vaknade alldeles för tidigt ska jag säga. Alldeles för tidigt var att det ska vara bra för mig. Jag mår så jävla dåligt, det är inte helt roligt. Men alltså, vi hade skitkul igår. Det var askul. Just nu befinner jag mig på parkeringen på Maxi. Idag så har vi bara... Vi har varit i Anderslöv för att jag hade sån här pantkvitto till klassen. Som jag skulle lämna in så vi kunde få pengar. Så jag körde dit för att jag ska ändå övningsköra. Och mamma är inne på Maxi och skulle köpa typ lampor. Så här sitter jag och har det tråkigt. Det blåser som fan. Alltså bilen kom för fan. Alltså hela bilen bara... Nu ska jag måla mina naglar. Med samma naglar som innan. Från H&M. I den här färgen. Mina naglar är skitlånga. Och jag fattar inte varför. Jag avslutade inte vloggen igår. Men ja, idag är det måndag i alla fall. Och jag skulle egentligen ha gjort så här att jag la upp den här vloggen tidigt i morse. Men ja, jag hann inte göra det innan jag skulle iväg och jag hade halkan idag. Och det var faktiskt skitkul. Och vi var ett trevligt litet gäng som var iväg. Så det var trevligt. Men ja, jag har varit borta hela dagen. Så ja. Jag skulle helt enkelt bara avsluta vloggen så att det inte liksom blir ett alltså det ordet jag måste använda, jag kan inte ens uttala det. Ett drastiskt slut där i... Ja, i slutet, utan ja, jag tänkte bara säga hej då och jag hoppas att ni har tyckt om vloggen och så hoppas jag att vi ses i nästa video. Hej då!